Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Favoriten nummer 1, Felix Orlando invändigt. 2, Lorenzo Bocco på utsidan. Sedan har vi 3, Perfect Face och 4, Illy Billy. Tuff körning in i den första kurvan med 1, Felix Orlando och 2, Lorenzo Bocco. Några längder före nummer 3, Perfect Face, 4, Illy Billy. 2, Lorenzo Bocco har tagit ledningen före favoriten 1, Felix Orlando. Galopp längre ner för 4, Illy Billy. 500 meter, 1.08,5. Och det är 2, Lorenzo Bocco före storfavoriten 1, Felix Orlando och nummer 3, A Perfect Face. 2, Lorenzo Bocco, 1, Felix Orlando och nummer 3, A Perfect Face. Det är stor lucka ner till nummer 4, Illy Billy. 2, Lorenzo Bocco med 1, Felix Orlando där bakom. Tredje häst nummer 3, A Perfect Face. Hästarna kommer upp till 1000 meter som då har öppnats efter 1.14,5. Vi börjar sista varvet. 2, Lorenzo Bocco före 1, Felix Orlando och nummer 3, A Perfect Face. Lucka till nummer 4, Illy Billy. Hästarna ska strax ut på den sista bortre långsidan. Det är 2, Lorenzo Bocco som skuggas av 1, Felix Orlando och 3, Perfect Face. Nu är 1, Felix Orlando ute i andra spår. 2, Lorenzo Bocco med 1, Felix Orlando snett på utsidan där bakom nummer 3, A Perfect Face. Drygt 500 meter kvar, hästarna ska in i sista kurvan, leder gör 2, Lorenzo Bocco. Utvändigt finns nummer 1, Felix Orlando, där bakom nummer 3, A Perfect Face. 2, Lorenzo Bocco, 1, Felix Orlando, där bakom 3, A Perfect Face. Hästarna är på väg in på upploppet, 2, Lorenzo Bocco, 1, Felix Orlando, sida vid sida, där bakom nummer 3, A Perfect Face. Invändigt 2, Lorenzo Bocco, utvändigt 1, Felix Orlando som nu kopplar greppet. Här kommer 3, A Perfect Face. 1, Felix Orlando utmanas av nummer 3, A Perfect Face som är på väg att ta sig förbi. Nummer 3, A Perfect Face.